Vi har alla väntat på det, vi har väntat på det, supporterna har väntat på det, spelarna har väntat på det. Vi är de enda med två stjärnor och det är det som är det unika på tröjan. Så att i all sin enkelhet tycker jag att tröjan är både clean, snygg och sen är det de två stjärnor som ska framhävas. Så att en kul process tillsammans med MFF. Ja men det är, alltså ja, nu får man ju gåshud bara av tanken att det är allsvensk hemmapremiär. Det är AIK. Bara det kittlar extra och sen att det då är hemmapremiär med nya tröjan är också extra spännande. Det räcker med allsvensk hemmapremiär mot AIK och sen ovanpå det två stjärnor på tröjan. Första gången vi någonstans visar upp den officiellt. Himmelsblått är ju färgen. Det är någonstans den som representerar Malmö FF. Med liksom någonstans himmelsblå havet från ståplats och från andra sidan läktaren tillsammans med tröjan. Så tror jag nog att det känns lite grann som motståndare, även om de då heter AIK, att nu är det lite på riktigt. Vi är på Malmö, hymnen drar igång, spelarna går ut i walkout jackets, av med dem, ljus på tröjan, två stjärnor. Jag tror nog att det är en och annan AIK som säkert kommer liksom känna att oj, nu får vi nu steppa upp liksom. Någonstans ett du drar på dig den himmelsblå tröjan med emblemet, bara där är du någonstans stor och stark. Två stjärnor representerar någonstans en hel historia av 20 SM-guld. Det ger ändå ganska mycket, alltså lite extra självförtroende. Jag tror inte stjärnor kommer bidra till en extra nivå av fokus. Men någonstans en del i det här av receptet av hemmapremiär, förhoppningsvis solen skiner, det är AIK. Kombinationen av alltihopa blir helt vacker. Väldigt vacker.